utforma den så att den är enkel att använda så att effekten blir långvarig. Klipp till och sy den så att sömmarna blir starka och att den tål att tvättas. Den har små kulor insydda i tassarna och i svansen för att aktivera känselsinnet och handens funktion. I magen ligger en varmvattenflaska. Den är hygienisk, man kan tvätta av den med sprit och den är kokbar. Pälsen har vi valt olika material till, speciellt nosen, öronen och tassarna. Det är också för att aktivera känselsinnet. Man kan tvätta den i tvättmaskin och torktumlaren. Med samma noggrannhet har vi utvecklat allt vårt material, som massagebänken, hudoljorna, ulltäcke, tofflor.